Stockholm med massa backpackers. Och det finns ett stopp på vägen upp som heter Krybo. Nästa stoppet! Och om man inte känner till det så är det rätt att man att gå upp, men man är inte förbi. Men det hade varit om det inte var så att om det inte var på grund av Krybosmällen. Det var när man någon gång på 40-talet som motståndsrörelsen sprängde ett av nazisternas tåg. En sjukståg som gick in i Sverige och sprängde det i luften. Och det är att det krävs ibland stora gärningar för att få små orter att växa också. Och jag tror att de flesta tänker inte på Borlänge som en stålstad med gängbråk längre. Man tänker på Borlänge som Sveriges största festival. Som dessutom har så anspråkslösa ambitioner som att förändra världen till det bättre. Och den här låten som jag tänkte spela nu, den kom till faktiskt när jag åkte bil genom massa små orter, genom natten ikväll. Den heter Genom natten, den här låten. Yeah.
Bye.